Jag ska lösa den här. Eh, x i kvadrat lika med 36. För att få veta vad x är här så tar jag kvadratroten ur här. Och Då får jag två stycken svar, ett positivt och ett negativt. Så jag får då att x är lika med plus eller minus roten ur 36. Och Roten ur 36 det kan jag räkna ut. Det är 6 eftersom 6 multiplicerat med 6 är 36. Så x är lika med plus eller minus 6. x1 är lika med minus 6. x2 är lika med plus 6. Sådär.